Hej och välkommen. Jag heter Annie och vill hjälpa dig. Du söker asyl här i Sverige. Vad heter du? Hejsan. Jag heter Karl Oskar. Jag vill handbogaskad. Svensk bäs. Hos. Blå och binarnio. Och hur gammal är du, vännen? Jag är grym. 14 år gammal. 14 år. Kära någon. Då är du bara ett barn. Tyvärr måste jag göra en okulär besiktning av dig. Varför har du så grova händer? Det för att kunna arbeta och hota och rädda bandstjärnorna är i Sverige. Kanon. Vi behöver pensionsräddare i Sverige. Varför har du gråa hår? Det för att jag vill anpassa mig till vithetsnormen. Vithetsnormen? Nu är det mångkulturen som gäller. Vi tråkiga svenskar har ju bara så töntiga saker som midsommar. Vi saknar kultur. Var är din familj? Min fru och mina barn är humrarerarerar. Jag menar, jag vet inte var mina föräldrar är. Jag är bara ett litet barn som saknar mojen. Oj då, kära någon. Du är ett barn, ett stackars ensamkommande flyktingbarn. Välkommen till Sverige. Tack så mycket, ministrarna är i kolanhag. Tabit vill strima och föredra i krig en filt. Tack Sverige.